Per-Inge, den här bilden stod på vårt bord här när jag kom in idag. Vad är detta? Jag antar att det är du som ligger bakom. Det är det. Det är en kvinna som heter Kimpa Vita. En av mina politiska förebilder och idoler. Okej, det får du gärna utveckla, tänker Precis. Jag. Ja. Hon är en ung kvinna, föddes 1680 i Kongoriket, numera norra Angola ungefär. Och hon var politiker kan man säga och teolog också och försökte ena Kongoriket. Kongoriket hade en storhetstid på 1500-1600-talet, men sen med slavhandel och annat så blev det plundrat. Och det var en kung Pedro som höll till i ena delen av riket och en annan kung i det andra. Och hon gick med massor av följare och försökte ena de här kungarna och få dem att sluta fred. Och den gamla huvudstaden Banza Kongo var lagd i ruiner och den gamla katedralen var förstörd. Och hon ville bygga upp katedralen och få kungarna att flytta dit till det gamla kungarikets centrum egentligen. Och hon var också en svart teolog och ideolog kan man säga som pratade om både afrikansk teologi och afrikansk politik på ett sätt att upprätta den afrikanska stoltheten. Så hon kom med fred, hon kom med försoning, hon kom med politik som en ung kvinna. Hon var född in i aristokratin, hennes pappa var ledande tjänstemän i staten, Kongostaten. Och det blev ju hotfullt och hon samlade tiotusentals människor omkring sig och blev bränd på bål 1706. Mm. Och en av de som brände henne då målade sen av henne. Det blev en union mellan vita missionärer och kung Pedro. Det är början av 1700-talet. Början av 1700-talet som mördade henne. Men innan så var det en av missionärerna som ritade av henne, målade av henne. Och den här bilden har jag hittat i Vatikanstatens arkiv. Direkt har jag fotograferat, jag bad att få upp det brev som den här munken hade skickat hem med sin teckning. Häftigt. Och så tog jag kort på den och har förstorat det. Så det är ur original från 1706 som jag har hittat den där. Helt otroligt. Men, och hon är ett föredöme för mig faktiskt. Men för den här tiden vet man ju nästan ingenting om som europé kan man ju säga. 1700-tal, 1600-tal, Nej. Kongo. Det är ju men alltså på 1400-1500-talet var ungefär Portugal och Kongoriket på ungefär samma nivå kan man säga som statsbildningar. Men portugiserna hade ju mer vapen och började plundra landet och började med slavhandel. Och kungen i Kongo skrev brev på brev och sa att vi vill inte att ni importerar alkohol till oss. Vi vill inte att ni kidnappar våra ungdomar som de började göra. Mm. För massexport till USA och Sydamerika. Men det brydde de sig inte om. Så att Kongoriket var ju början på 1700-talet på väg att falla samman. Oh, Jesus. Men det här är ju en jätteintressant förebild. Hur märker jag av det i Karlstad-politiken? Det vet jag inte riktigt, men alltså, hon och jag ligger nära varann på ett sätt med både teologi och politik, tror jag. Och det här försonande, att försöka hitta lösningar och hitta försoning. Och hitta tillbaks också till ett samhälles rötter och ideologi och se liksom vad av solidaritet och ideologi hittar man i djupet av den egna kulturen. Mm. Det var ju hennes frågor och det är väldigt mycket mina frågor också. Hur hittar vi den urgamla svenska ideologi och tradition av solidaritet, av gemenskap, av mat och kultur och kombinerar det så att det blir någonting dynamiskt fredsskapande i vårt samhälle? Ja, men den gröna ideologin känner jag låter väldigt mycket igenom här. Absolut, och där är hon ett stort föredöme för mig. Kimpa Vita, en av mina politiska idoler. Häftigt.